Tack. Tack, tack. Det är inte så lätt att leva rätt faktiskt. Det är så himla mycket man måste tänka på. Det finns massa olika former av valsituationer som man kan hamna i, svåra valsituationer. Röd gubbe, grön gubbe, ska man gå, ska man stå kvar? Och det gäller att göra rätt. Och det är inte alltid när man hamnar i en valsituation som man gör rätt. Jag tänkte berätta för er som en sista grej här om hur det gick till när jag förlorade min tro på trohet i en text som jag har kallat för Rimlexikonets död. Hör nu upp, gott folk, hör här. Lyssna noga nu och lär. Min text, den handlar om begär och de former av besvär som så lätt kan uppstå när man råkar bli kär i helt fel personär. Ensam på en pub satt jag, titta på den klubb, det lag som jag hejat på ett tag. När en kvinna sa, god dag, får jag slå mig ner ett slag? Inte anade då jag att detta förslag skulle vålla obehag. Nej, det anade inte jag. För hon var vacker, hon var söt som en mandel i en gröt. Och jag blev het på mera gröt. Så när vänsterytton sköt, då bestämde och beslöt jag mitt dumma, dumma nöt, att jag skulle lägga in en liten stöt, lägga näsan min i blöt. Nästa vers, den tar jag bort. För den är av sådan sort att en fullständig rapport inte alls blir särskilt kort. För det blir mycket mer än sport, mera blött och mindre torrt. Och det slutar med akut hotelltransport med den här kvinnan som eskort. Pigg och rask som ett jehu så bokar kvinnan rum för tu. Men jag börjar tveka nu, för jag mindes ju min fru och vårt radhus nummer 7. Och hennes hjärta utav smärta skulle gå i tu utav detta kuckelikul. Så jag sa, hörre du, fast hotellrumsdörren är stängd, fast vi fällt varje persien, fast du är het så som Cayenne, en riktig dröm för alla män, så får du förlåta mig min vän, säkert ångrar jag mig sen. Men fast den chansen aldrig mer kommer igen, så måste jag åka hem. Så jag lämnar henne kvar, stack iväg med rumpan bar längs en folktom trottoar. För jag är ingen sådan kar som besudlar och bedrar. Nej, man vet ju vad man har om man bara tar och håller sig till singular. Den sanningen är uppenbar. Men när väl jag sen kom hem, vad fick jag då se? Jo, vem låg där naken i min säng? Om inte grannens grabb, ett slem ifrån radhus nummer 5. Stel och styv i varje läm. Och under honom låg min fru i frivilligt kläm. Japp, nu vet ni hur det går. Det är tacken som man får. Jag kunde varit matador, tämt madrassernas resor. Men jag avstår som det anstår varje hederlig poet. Ja, så gick det till när jag förlorade min tro på trohet. Tack ska ni ha.